Det blir det är så nummer 8, eller hur? Andra krönikeboken. Adonai är första ordet. Det behöver vi inte skriva ut. Det behöver vi inte. Jag menar, det vet du hur det är. Och sen kommer Elohim. Är det inte öppet där? Kommer inte luften ut? Elohim. Det står inget. Det står ett H. Öppet. Luften kommer ut. Elohim. Jag läste ut hela. Okej. Det är bara första delen av sist, nästa ord. Elohim. Och sen kommer Avotav. Okej, vi börjar med första ordet där. Alef. Så är det. Nu ser du säger ju H, luften kommer ut. Du kan inte stänga det för då halkar du dig. Jod. Och sen när vi skriver det på nästa rad. Alef. Av den sista bokstaven, hur uttalar vi den? Ett V. Säg inte J då. Avotav. Okej, så... Adonai, det är Herren. Okej, Herren. Känner du igen Elohim? Vad kan det vara för något? Vad är det för glosa du känner igen? Vad är det? Elohim, Gud. Gud. Varför slutar du inte på him då? Därför att Elohim. Det är ett sammansatt substantiv, för det kommer ett substantiv efter. Två substantiv. Okej, det där påverkar, eller vokalen påverkar, eller? Det har ingenting med vokalen att göra, men sätter du ihop två substantiv så skulle du första hitta Elohim. Men i och med att du sätter ihop det med ett annat substantiv så försvinner im och blir e istället. Vi säger ju kyrka, men vi säger kyrkogård. Varför säger vi inte kyrkagård? Varför säger vi inte ladagård? Den kan man genetik på svenska. Ja, så alltså det är något liknande att man förändrar lite. Istället för im då så blir det ett när det kommer i substantiv. Vet du att de två orden hör ihop? Okej, hänger med. Okej, så det är kudar? Ja, det beror på. Ja, eller en gud. Elohim. Men det antingen hör ihop med det här. Hebreiska guden Elohim eller andras omgivande gudar. Det får man se samma. Kanske man... Avotav, vad kan det vara för någonting? Är någonting du kan skala bort som du känner igen? Det här är plural. Kan du se glosan? I singular, i maskulin. Har du skrivit den där? Just det. Alltså fader. Sen... Ja, men det står avot. Avot. Ja, avot. Alltså det är fäder. Ja. Avot. Och det slutar där och sen kommer... Det är en plural. Eller så, ja, det är ytterligare en plural. Det är dubbel plural. Just det, dubbel plural. Och sen slutar det på ett... V. Vad kan det motsvara för pronomen? Då får du fuska i din lilla tabell. Lägg inte ner möda på att försöka uppfinna hjulet på nytt, utan titta i när det var på sidan 93, i den här. Den måste du ha i huvudet. Sidan 93. För det är ju dumt att uppfinna hjulet en gång. Du har ju fusklapp. Använd den till du säger, ja visst ja.
Då kommer du ihåg det. Men nu ska du försöka konstruera det från början varje gång. Det tar alldeles för lång tid. Alltså. Jag orkar inte. Ett bara ett vav. Vad kan det vara? Ett insats vav, det är så ni. Vad motsvarar det för pronomen? Jag. Jaså. Yes. Ja, det brukar vara. Hans. Sen du. Ja, honom. Han. Honom. Mm. Okej. Okay. Ja, det motsvarar alltså han. Och sen får du se vad du gör av det. Det beror ju på vad du sätter på det, vad det ska bli i översättningen. Mm. Vann, det motsvarar H. Mm. H. Det är en förkortning av H. Du har ju vannet i H. Mm. V, V. Eller hur uttalad? Alltså V. Ja, W. Ja, W. Vann vid W. Mm. Transkriptionen, men vi säger ju bara det som det vore ett V. Mm. Okej, ska jag transkribera nu, vi är ändå igång. Avot. Avot. Och sen kommer ett A. Sen kommer ett J. Som jag... Hur ska jag transkribera det där? Du har det i tabellen. Mm. Avotad. Jag har inte jodet så det måste ingå i vokalen. Det är en A-vokal. Titta på A-vokalerna hur du transkriberar dem. Det är ju i gruppen A-vokaler. Har du något sånt A med ett jod efter? A med jod efter. Ja, den är första. Ja, hur transkriberar du den? Ja, och sen plus ett U i luften. Ja. Du talar om att det står jod men det är inget jod. Det ingår i vokalen. Avotad. Mm. Och sen kommer det här, och sen nu. Okej, och sen nu. Ja, ah, just det. Det är alltså de här två. Mm. Motsvaras av de här två. Mm. Mm. Och sen kommer ett W. Ja. Avotav. Men vad tog Alef vägen då? Alef. Den första bokstaven. Ah, där. Jag ser nu. Laryngalen. Just det. Så. Egentligen så är det väl inte någon laryngal. Men vi säger, ja. Förenklat säger vi det. Laryngal. Mm? Avota. Avota. Mm? Och så fäderna. Någonting. Fäder. Vad var det? Just det. El, alltså kudar, eller något åt det hållet. Elohe. Dina fäders kudar. No. Ja, ska vi se. Vi är på sidan 114. Jag måste titta här för att jag tappar bort mig också. Herren. Ja, ah, just det. Jag vill skriva allt upp. Det tar ju för lång tid. Jag orkar ju inte. Nej, nej. Herren. Elohe. En förkortning av Elohim. Mm. Herren. Och så kommer ett kommatecken, men det vet du inte. Mm. Och sen står det fäder. Genitiv då. Sin. Gud. Det står sin fäders Gud. Mm. Hans fäders gud. Det är motsvarar sin. Mm. Eller hans. Hans. Mm. Vi skiljer ju på det svenska, men gör ju inte det. Det här är inte lätt. Herren. Hans fäders. Hans fäders. De får du inte dela på, för de är ju ingen ihop. Mm. Gud. Cool. Eller gudar, det vet du inte. Mm. Det beror ju på vad som avses i, om det ska vara gud med stort G. Eller om det ska vara gudar, andra folkens gudar. Det kan du inte läsa ut. Det får du veta om sammanhanget och börja. Mm. Avota. Nu är detta ju uttaget, men det finns ju någonting före och någonting efter. Mm. Och det ser ju inte du här. Det blir ju lite enklare när du har ett sammanhang när du översätter en text. Så här är det ju. Varför ni ska lära er känna igen de här maskeradövningarna som bokstäverna håller på med när de klär ut sig. Mm. Ni ska kunna tolka då vad är det för glosa egentligen? Hur ser den ut normalt? Mm. Och de här vokalerna, vad kan det tyda på? Aha,
flyttad, betoning, ändelse, någonting. Mm. Det är det du går ut på. Det här är inte så mycket att förstå, utan det är att lära sig känna igen. Mm. Ja. Och det är inte lätt. Mm. Därför